Hej, jag heter Christian Nygård och jobbar som projektledare för bostadsrättsföreningen Solgrant. I den rollen så ser jag till att samordna projektets olika delar och se till att vi har rätt kurs framåt. Visionen är en blandstad i världsklass. Där vi försöker att kombinera ett boende med handel, butiker, restauranger och kaféer. Så att du kan få ett komplett fungerande vardag i Nya Hovås. Det som särskiljer Nya Hovås är att vi har tagit in idéer. Vi har jobbat aktivt med dialogen med kringboende, politiker och olika sakägare som har varit hjälp och verktyg för att vi ska kunna jobba fram den här processen på ett bra sätt. Vi som är verksamma och utvecklar Nya Hovås har också tagit fram ett dokument som vi kallar Nya Hovås kvaliteter, som lite grann fungerar som en gemensam målbild och lite faktiska verktyg och nycklar för folk som jobbar i projektet. Nya Hovås ligger ju unikt i en vacker del av stan, men närheten till gammal, vacker, traditionell bebyggelse där vi nu skapar den här nya staden mitt i naturen, närheten till havet och bara ett stenkast in till centrum. En av sakerna som gör att vårt kvarter särskiljer sig lite extra är att vi svanen märker det, utan att det kostar något extra. Svanen sätter ju upp hårda krav för energiförbrukningen av fastigheten. Du kan dessutom vara trygg i att ditt hem innehåller så lite miljö- och hälsoskadliga ämnen som möjligt. Vi har jobbat fram gården tillsammans med en landskapsarkitekt. Detta för att säkra upp att den ska bli så bra och trevlig som möjligt. Vi har både privata uteplatser som kombineras med mer publika miljöer. Det finns möjlighet för dig att plantera i trädgårdslådorna eller spola av din cykel efter din träningsrunda. Och för mig som mountainbike-nörd så är det ju perfekt att kunna bo så nära Sandsjöbacka. Nya Hovås kommer att bli ett bra område att växa upp i. Här finns ju skolor och kompisar i närheten för de äldre, och för de allra minsta så finns det även lekmöjligheter på gården. Vi tror att de som kommer att söka sig till det här området är aktiva människor som letar efter ett sätt att kombinera naturen och havets utbud med ett stadsnära liv. Och dessutom är du ju inne i Linné på bara några minuter med bussen.